Ordförande, ledamöter, jag tänkte ta då vårt beslutsärende lite grann på orden. För beslutsärendet handlar ju om huruvida vi ska godkänna den här rapporten eller inte. Inte huruvida vi ska godkänna utvecklingen i länet eller inte. Så då tar jag på mig mina universitetslärarglasögon och börjar rätta helt enkelt. Och då behöver jag min overhead. Då ska vi se. Utveckling handlar om. Ja, det är ju närmast per definition någonting då som sker över tiden, eller hur va? Och så bläddrar vi fram. Ja, där, just det, nu kommer vi in på själva rapporten och ska vi se. Okej, här står det. En ledande tillväxtregion. Ja, tillväxt är ju verkligen då frågan om en utveckling över tiden. Ja, så läser jag här. Står ingenting om utveckling över tiden. I diagrammet så har man snöat in på en tvärsnittsanalys. Man jämför då olika städer med varandra. Ja, i de här staplarna då så finns det då 2011-2021 som man kan ju då. Det finns antydningar då till tidsanalys, va? Men det lyfts ju inte fram på det sätt som det borde göra. Det är utveckling som ska stå i fokus. Så det kan inte bli annat än 0 poäng på den här deluppgiften. Så går vi vidare. Ska vi se. Så kommer vi då till arbetslösheten. Har vi där. Och då ser vi då riket och länet. Och de följer ju varandra hela tiden i princip förstås. Men så hände någonting 2014. I länet stiger arbetslösheten två stycken procentenheter medan den faller i riket. Det här, då undrar man, jaha, vad är det som har hänt här? Det vill man veta. Det är inte så att en rapport ska ställa fler frågor än svar. Nej, 0 poäng. Ska vi se. Kommer vi till utsläpp av kväveoxid. Vad då kväveoxid? Vad är det för enheter? Är det kilometer eller ton? Får man inte veta. Dessutom är skalan. Vad är det för skala? Det är någon som har måttat in lite data så har bara programmet spottat ut den här skalan. Det är klart att man skulle kunna göra det bättre. Men det viktiga här i varje fall är ju detta, va? Här är det en peak i kvävedioxiden utsläppen. Och då undrar man också, så fort det är avvikelser som är väldigt ögonfallande, då blir man också nyfiken, vad beror det här på? Står ingenting om det i texten överhuvudtaget. Vad som däremot står, man kommenterar här, efter en topp 2010 som jag visade, utsläppen av kväveoxider 2013 är tillbaka på 2009 års nivå. 2013 var tillbaka på 2009 års nivå. Ja, då ska vi se hur den texten överensstämmer med diagrammet. Men det stämmer ju inte heller. För utsläppen var ju tillbaka redan 2011 är den tillbaka på 20 års nivå. Så det stämmer ju inte heller. Ja, det blev 0 poäng här också. Och sen har vi nästa här nu. Utsläpp, då skriver man att det är partiklar. Men återigen, en sån här plötslig då topp som är helt oförklarat. Det här vill vi veta som läsare. Det verkar som man bara har skyfflat igenom statistiken och inte bryr sig om vad man skriver sen. Så det blir 0 poäng där också. Ah, nu tog det där. Det blev så mycket nollor så bläcket tog slut i min penna. 0 poäng på den uppgiften också. Ska vi se vad vi kommer till härnäst. Ja, här har vi någonting. I Arlanda så ser vi att sysselsättningstillväxten har varit negativ under 2013 i Arlanda Märsta. Och spontant så tänker jag mig, men Arlanda, det växer ju hela tiden. Varför ska befolkningen öka? Varför ska sysselsättningen minska så tydligt medan sysselsättningen växer i alla andra regioner? Det vill man veta som läsare Gustav Hemming. 0 poäng på den deluppgiften. Ja, nu går tiden ut här så att jag får väl klicka in mig igen. Och så
Jag vill gå och klicka in mig igen som sagt. Ordförande ledamöter, under mitt första anförande så fokuserade jag kanske lite väl mycket mot diagrammen. Så då övergår jag till texten som tyvärr inte håller högre kvalitet än diagrammen. Vi tar ett exempel här. Ökningen av antalet bilar i länet ger en ökad bilanvändning. Ja, nu är det så att begreppet bilanvändning använder man inte på det sättet. När man kommer upp på aggregat, då pratar man om transportarbete eller trafikarbete. Man kan säga då att trafikarbetet är en funktion av bilinnehav och bilanvändning. Om man formulerar de här uttrycken, de här storheterna på lämpligt sätt, så kan man skriva att trafikarbetet är en funktion av bilinnehav gånger bilanvändning. Säger jag. Jag kan bara berätta att i Stockholm, här i stadshuset, så har nu sedan hösten har Socialdemokraterna, det verkar nästan vara systematiskt att de går upp och angriper mig och säger Rickard Wall kan ingenting, han förstår ingenting, han läser inte rapporterna och så vidare och så vidare. Varje gång så är det någonstans. Och nu ser Socialdemokraterna där, så att då, ja, vi liksom då i förebyggande syfte nu när vi pratar bilanvändning, så har jag en VTI-rapport här som förvisso är från 1991. Men den handlar just om bilanvändningsbestämningsfaktorer. Så att när jag nu säger att så här, den som har skrivit den här meningen, han vet inte vad han pratar om. Då hävdar jag att då vet jag vad jag pratar om. All right. Så går vi vidare. Ja, just, hinner jag inte med här. Jag måste skriva 0 poäng. 0 poäng. Så går vi in på en annan. Nu stressar jag ihjäl mig. Så, här. Andel immigranter, bla bla bla. Så, här tar man nu fram. Då är det meningen då, antar jag, att man tittar på olika länder. Hur många invandrare, var de är födda någonstans. Här är man då födda utanför EU och så vidare och så vidare. Födda egna landet betyder då, ja, invandrare födda i Spanien, invandrare födda i Tyskland. Men hallå, hallå, Gustav Henning. Om vi nu har invandrare födda i Sverige, eller människor med invandrarbakgrund födda i Sverige, är de då immigranter? Det var ju det vi diskuterade före jul här, liksom, lite grann andra generationens invandrare. Jag tycker det är ganska taskigt att kalla, ja, det är en immigrant, han har född och bott här hela sitt liv. Så det finns alltså mycket att göra. Så här blir det också 0 poäng. Slutbetyget, jag har en minut kvar, då får du slutbetyget, men du kan nog gissa var det landar, va? Men jag kommer tillbaka som sagt. Ordförande ledamöter, ja, nu är det dags att sätta slutbetyget då på den här uppsatsen. Och det blir ju förstås U, naturligtvis. Nu har jag liksom gått igenom den här uppsatsen på ett skämtsamt sätt. Men allvarligt talat, Gustav, det här var en riktigt, riktigt dålig rapport. Skärpning, Gustav. Tyvärr så gäller det allmänt. Vi var ju nu i december på den här TRM i Kista, den här nu. Och då fick vi halva förmiddagen ägnades åt Kista bibliotek. Jag kommer inte dit för att lyssna på det, utan jag vill veta om regionplanen. Det finns mycket här att göra faktiskt, för att, som du behöver ta tag i med din personal och ditt och dattan. Men ändå, för gammal vänskaps skull, när vi sen ska gå till omröstning. Tack.